1538 eller 1457, 1455. Fias stegräknare visar att hon tar 700 steg på 10 minuter. Så 700 steg. Steg motsvarar 10 minuter. Så när hon promenerar, hur många steg tar hon på 3 minuter? Så jag kan säga att jag kan räkna så här, 700 i 10 minuter, så får hon 70 steg per minut. Så då 3 minuter betyder att 70 multiplicerat 3 minuter, så får man 210 steg. Det här är vår A. Och B. Hur många minuter tar 2800 steg? Så vi har 2800, vi dividerar med 70. Kommer ni ihåg kanske SVT igen? Jag tror det här är okej att skriva SVT också. Okej? Vi är 70 steg per minut. 10 minuter. Och vi ska räkna hur många minuter. Vi ska titta på T, så sträckan är 2800 och steg per minut V motsvarar V då. Så har vi 40. Nej. Ja, 40 minuter. Tiden skulle vi tänka. 40 minuter. Ja, det är 40 minuter.